Hallå där, vi tar en till liten video med utökad substitution. Jag har gjort en till ett elakt ekvationssystem som inte har några snälla lösningar och som inte är tillrättalagt för att göra snäll substitution. Vi har 2x plus 1,5 y lika med 5. Vi har 5x plus 9 y lika med 12. Vi skulle kunna göra en substitutionsformel från den första här om vi delar med 2, för då kommer x bli ensamt. Å andra sidan får vi då 1,5 y delat med 2, vilket blir så här typ jobbigt, 0,75 y och sånt där. Så kanske vi inte vill ha det. Att göra en substitutionsformel här, dela med 5 eller dela med 9, kommer bli jobbigt, för då får vi massa bråktal igen. Att lösa ut y ur den här, dela med 1,5, det vill jag inte ens tänka på. Så jobbigt är det. Så här kommer jag istället använda utökad substitution. Och det betyder att mitt första steg blir att multiplicera en eller båda ekvationerna. Så att koefficienterna, ett fint ord, framför någon av de här, x eller y, blir samma. Så antingen försöker jag se till att det tar samma sak framför x, eller samma sak framför y. Och nu råkar jag veta att det går ganska lätt att göra det med y här. För om jag tar 1,5 gånger 2 så får jag 3. Och sen tar jag gånger 3 till så får jag 9. Så om jag tog allt det här gånger 6, då kommer de här bli fina. Men jag kommer ta x istället faktiskt. Då kommer jag göra så att jag tar första raden gånger 5 och andra raden gånger 2. Och varför det? Jo, för att det står 2 och 5 här. Om jag tar 5, om det blir 5 gånger 2 på det här x:et och 2 gånger 5 på det x:et, då kommer de ju förstås få samma koefficient. Koefficient är det som står framför en variabel. Okej, vad får vi då? Vi får den här gånger 5, det blir 10x. Och 10x visste jag redan innan att det skulle bli. 5 gånger 1,5, det kommer bli 7,5 y. Det kan du slå på räkningen om du vill, men du får jättegärna kunna det utantill. 5 gånger 5 här blir 25. Här får vi dubbelt så mycket i vänsterledet, det blir 10x. Samma sak som här uppe, och det är liksom det vi vill ha. 2 gånger 9y, det blir plus 18y. Inga minustecken som vi råkar glömma bort. 2 gånger 12, det är 24. Okej, okay. Nice. Vi kan sätta ut en klammer här också. Då gör vi en substitutionsformel, och då kan du välja vilken du vill av de här två. Vi tar vad då? Vi tar den översta. Gör till substitutionsformel. Och då kommer jag ta 10x lika med någonting. För det här är en utökad substitution vi håller på med. Okej, okay, då får vi... vad blir det då? Det blir 10x lika med... Ja, det blir 25 minus 7,5 y. 25, det kommer bli jättejobbiga beräkningar sen. Vad jobbigt. 7,5 y. Så kan det vara i verkligheten. Sätter vi ett hjärta runt det så vi vet att vi har en substitutionsformel här. Där. Då har vi någonting som vi kan använda för att substituera 10x. Och det är precis vad vi kommer göra här. Ja, det blir kanske inte så jobbigt förresten. Jag trodde vi skulle ta allt det här gånger 18. Det hade varit skitjobbigt. Men det gör vi ju inte. Okej. Okay. Vi använder här då. Vänd här. Och så tar vi ett utropstecken på det. I mitt vanliga liv utanför skolan använder jag typ aldrig utropstecken. Så jag får inte döma mig för hårt för det här. Okej, okay. Istället för 10x så skriver vi det här. 25 minus 7,5 y. Och vill vi vara säkra på att vi inte klantar bort oss här, så sätter vi parenteser runt. För vi byter ut allt det här mot allt det där. Okej. Okay. Plus 18 y ska vara lika med 24. Så jobbar vi vidare med det och ser var vi hamnar. 18 y plus minus 7,5 y. Det kommer bli 10,5 y om jag inte har fel. 10,5 y. Och sen får vi dra bort 25 på båda sidor. Det skriver jag att vi gör faktiskt. Minus 25 på båda sidor. Och då får vi minus 1 på höger, i höger ledet. Så att det är parentesen. Det gör man med negativa tal om man är noga. Ja, vad betyder det här då? Ja, men det betyder ju att vi får dela med 10,5 på båda sidor. Y lika med
minus 1 delar med 10,5. Och här skulle en del säga, blir jättemånga decimaler. Nej, men strunt i det, skriv det som ett bråktal. Och det kan till och med vara snyggare att ta gånger 2 så vi slipper decimaler i nämnaren. Så. Minus 2, 21 delar. Båda de här funkar om du skulle insistera. Där. Då har vi tagit reda på vad y är. Och då ska vi gå vidare och ta reda på vad x är. Och det vi gör då när vi tagit reda på en av våra variabler är som vanligt att använda substitutionsformen. Sätt in i substitution blir nu substitutionsformel. Okej, och det här kommer bli fult. Men det får vi leva med. Då får vi alltså att 10x är lika med, vi har att 10x är lika med 25 minus 7,5y. Och det är samma sak som 25 minus 7,5 gånger minus 2, 21 delar. Och det är samma sak som 25 hela minus, plus blir det här faktiskt, minus 7,5 gånger minus 2, det här kommer bli plus 15, 21 delar. Och då får vi försöka ta det här, jag är tvungen att ta fram en räknare, för 25 gånger 21 är ingenting jag vill ta i huvudet. Hade det varit på ett prov så vore det lite elakt att göra det här som huvudräkning. 25 gånger 21 blir 525. Så det här är 525 21 delar plus 15 21 delar. Och vad blir det då? 540 21 delar. Vackert. Det här går att dela med 3, båda två. Så vad blir det då? Lika med, vi ska dela med 3, dela med 3. Hur visste jag det? Jo, det här ser jag direkt. 21 går att dela med 3, det blir 7. 540 har siffersumma 9 som går att dela med 3. 540 delat med 3 blir 108. Du skulle jag nästan veta i huvudet. 180 sjundedelar. Okej. Okay. Vad har vi gjort nu då? Jo, vi har tagit reda på vad 10x är. Så 10x. Så. 10x lika med 180 sjundedelar. Det betyder i sin tur att då x är lika med 180 sjundedelar, så tar vi 10, delar med 10 här. Vi kan förkorta bort det. Så det blir 18 sjundedelar. Okej. X lika med 18 sjundedelar och y är lika med minus 2 tjugoendelar. Sweet. Där får man jättegärna ta en räknare, skicka in i de här ekvationerna och kolla att det stämmer. Använd variabel, liksom spara värdena i din räknare. Sätt 18 sjundedelar står x minus 2 tjugoendelar står y. Så skriver du in 2x plus 1,5y så ska det bli 5 i din räknare. 5x plus 9y ska bli 12. I så fall har du gjort rätt. Okej, okay, så vad gjorde vi? Vi tar en snabb överblick. Vi konstaterar att vi har ingen enkel substitutionsformel här vi kan använda. Så vi måste använda utökad substitution eller någon annan metod. Till exempel additionsmetoden. Då. Det jag gjorde var att jag multiplicerade en, eller i det här fallet båda ekvationerna. Så att jag får samma koefficient för någon av variablerna. Jag kunde tagit den första gången 6. Men tog jag istället den övre gången 5, nedre gången 2. Så kommer x-termerna här bli lika. När jag väl har det, då kan vi ta någon av de här och göra till en substitutionsformel. När vi har utökad substitution så använder vi 10x lika med någonting istället för bara x lika med någonting. Så stoppar vi in det här. 10x är samma sak som det här, säger första ekvationen. Okej, okay. Då stoppar vi in det. Får vi en ekvation som vi kan lösa, för det är en obekant. Jobbar vidare, får fram att y är lika med minus 2 21-delar. Stoppar in det i vår substitutionsformel. Ägnar oss åt bråkräkning ett tag och så får vi fram vad x är och vad y är. Och det var det. Vi ses. Hej då!